löntagarnas ställning på arbetsmarknaden. Jag ställde en fråga till dig och jag fick inget svar. Löntagarnas ställning på arbetsmarknaden. Det går fort att åka till Pluto än att få en hyreslägenhet. Anhörig sin va- För det här... Ba. Det här blir oerhört spännande. Jag borde ha förstått då när du tittade på. Att allting har du slutat, allt det vackra är kvar.